Titta där i handen. Nej, det är navelsträngen. Okej, och den har två armar, det är du säker på? Är du okej? Va? Ja, jag får också barn. Vilken månad är du i? 85. De har börjat ställa högre krav på vilka som ska få adoptera. Och kan man visa papper på att man ska gifta sig inom en månad så finns det en liten lucka i hanteringen. Alltså, jag passar in i den där luckan för att jag har en barn. Men var det något särskilt du tänkte på? Om du Lotta, din syra. Hon har ju skittråkiga kompisar. Det låter så sorgligt att behöva låtsas gifta sig för inte en man. Lite bråttom, vi har bara en månad på oss. Men sen så kan vi bara gifta ett tag och så skiljer vi oss sen. Alltså grejen är, jag måste prata med dig. Du kan inte bara lasta färdigt först så kan du prata hur mycket du vill sen på skotern. Jag menar, han är ett kap och du är inte direkt purung. Men Katte, det är helt kört. Vad fan ska jag göra? 1. Lotta har parat ihop dig med en man som inte vet att du ska gifta dig med honom. Är det rätt hundar? Ja, jag har jättebra hand på djur. Om du inte gifter dig med honom så får du inte adoptera. Men vill du ha barn, Jocke? Nej, fan, jag har ju renarna. Mannen i fråga tycker att du är en idiot. Alltså, så här ligger det till. Du, jag lyssnar inte så noga. Det kommer så mycket ord från dig på en och samma gång som man hör som inte vad som sägs. Alltså, lite kört verkar det faktiskt när man ser det så här. Dra ut den. Jag måste helt djupfryst för jag känner liksom. Dra ut den!